Tjingelingelingeling. Välkomna tillbaka till ännu en vlogg som jag gör här. Jag befinner mig just nu i Grekland på Kreta. På det här lägenhetshotellet Casa de Maria. Och detta är ju som titeln på vloggen då, att det är min första charter. Och kommer filma här lite under veckan också. Se vad som händer och vad som är intressant att följa då. Vi kan visa lite hur min enplanare ser ut här. Detta är entrén som jag kom in i. Här är min nyckel som jag ska ha koll på. Och här är det som kommer till nyckeln. Det är det som gör att du lyser här. Och här nere har vi sängen, kök slash toalett och liten garderob och kassaskåp. Och här ute, som inte syns bra nu just nu i mörkret, är min terrass. Och detta är den stora poolen då. Det finns en liten också. Precis vid huvudentrén. Så vi hörs. Ja, god morgon. Eller god morgon, god morgon. Det får man ju se om det blir en bra morgon det här. Det här var den första natt på Kreta här och jag tog lite tid när man somnade, slappnade och allt sånt här då och någonting ni kommer märka när ni bor här är att ni kommer att vara nära naturen och känns som att ni vaknar upp på en bondgård eller något liknande för att ni har en tuppjävel som har börjat gala nu ända sedan klockan 6 i morse. Och sen så utanför har vi någon städpersonal, att en poolskötare eller städa terrasserna runt omkring här. Så att vi får hålla se att min första äventyrsdag är Plantias Kreta har att erbjuda. Tuppen igen. Men vi ses senare. Good morning. Ja, då är jag tillbaka här på Casa Maria. Och ska ta min första öl och oso. Som ni ser här. Och lite vatten måste man ha. Vi börjar klara upp här nu. Klockan är 20:10 i grekisk tid. Och i Sverige är det då 20:09 då. För det är en timme före här då. Precis som i London då. Lite saker ni behöver tänka på. Att när ni är på flygplanet då, gör gärna en beställning därifrån om ni ska ha lite proviant, till exempel alkohol och sådana saker då, för det är mycket, mycket mer billigare än köpa här i på supermarketen här ställena då. Svindyra ställen då. Jag har köpt min första proviant och gick på 320 spänn. Och då blev det lite bröd, lite öl, vatten, juice och lite sånt här, små saker. Nu ska jag sitta här och softa lite och imorgon blir det att besöka stranden och havet. Och senare ska jag testa poolen här nere för. Så vi görs.
Ja, då har vi kommit en liten bit ute här i soliga Kreta. Och bakom mig här så hittar vi havet som jag hittat då. Och det ligger nära här i Dogomare Apartments Hotel. Och lite det här kapersten med sand blandat då som jag hittade. Ska nu ut och utforska lite i centrum här som jag gått igenom och införskaffa lite proviant till den här lite början av helgen och över nästa vecka. Så vi hörs. Den sportbaren
bland det bästa jag varit på. 40 spänn för en stor stark, väldigt bra rygg. Och många andra rätter var billiga och sådana saker. Och 55 var det dyraste för en öl. Så jag rekommenderar att kika in där nästa gång. Vi hörs senare efter jag har testat Medelhavet här då. Nu första gången jag ska bada här. Så vi hörs. Hej. Ja. Klockan är väl snart 2 på eftermiddagen och ett svenskt dipp. Havet. Kanonbra. Men det är mycket stenar här och sanden är väldigt het här nu på tråtiden. Då brukar det bli väldigt het och då rekommenderas att man har sandaler på sig att gå omkring här då ner till havet då, eller basskor eller någonting som man kan köpa också här. Hittills har havet varit och bara här var det veckans höjdpunkt. Dock nu ska jag ta en sån här solstol då, så kostar det 30 kronor då uppe vid sandbaren där då, som ni även kan beställa diverse drycker och mat och sånt sort också om ni vill ha det och suga på. Ska vandra uppåt här med stranden och kolla lite mer och kanske hämta hotellet igen och slappa lite. Ja, vad ska man säga om denna fest och dag? Och att badet poolen. Helt okej. Solen dyker upp här efter 12. Någonting sådana här brukar... Innan dess var det väldigt molnigt och så, men nu skiner solen, klockan är 2:30. Och... bästa tiden är då man ska sola bara. Det är ju de flesta då mellan 12:30 och 3:00 sitter man på poolen också. Många i playan. Det finns raständer då. Kan jag känna att det suger jävligt att åka själv. Men sett fram emot resa väldigt länge och nu fick jag den här chansen och hade råd, men ingen ville följa med och eller hade tid, så börja. Det tråkiga med det här är att det är så jävla drygt, alltså. Man blir mycket rastlös och sådana saker ting, och så att man är själv. Det är väldigt sikt där alltså. Försök slappna av och göra saker ting. Alltså, jag har gjort väldigt mycket, många promenader redan alltså, och utforskat lite på ön. Men vi får se. Ja, god morgon, god morgon. Eller god förmiddag som det heter. Detta är min näst sista dag här på Kreta i Plantias och morgon ser jag hem imorgon kväll och vad ska man säga efter en veckas äventyr. 60% har varit skit. Det beror mycket på att man har rest som ensam person och det är ingen höjdare, kan jag lova er. Däremot så finns det väldigt mycket bra saker man är som par eller åker från flera personer. Som det är mycket rus runt omkring här, att det är väldigt mycket
barnfamiljer, mycket pensionärer och även andra gruppmänniskor och par framförallt då, som reser hit här och relax och ta det lugnt. Nu tänkte jag dra ner till stranden och kolla läget där. Se om det går bada idag. Igår var det röd flagg och nu på grund av att det var väldigt stormigt hav, om man säger så. Vi hörs. Ja, då har vi kommit fram till inbokning här och väntar bland gaterna då på Sanya Airport och detta blir det sista jag har för mig och jag hoppas att det är en lycklig resa. Så ses vi. Hej.